فاعلم أنه لا إله إلا الله. وعليكم ورحمة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Jag tror inte jag har undgått någon om vad som skedde igår i Stockholm. Det här hemska och vidriga attentatet när flera människor dog och ett tiotal människor skadades. Det kom som en chock för folk i Sverige rent generellt. Det kom som en chock för mig också. Jag tror att alla ni som lyssnar, att det kom som en chock för er också. Än så länge så är det många saker som är oklara kring gärningsmannen och motiven och liknande. Men eftersom det talas mycket om det här i media och det talas mycket, skrivs mycket om det i sociala medier, så börjar folk allt mer och mer rikta sina fingrar eller peka mot muslimerna. Och att det här är en muslimsk handling och att det här är någonting som muslimer har gjort och så vidare. Även fast som sagt det är väldigt mycket saker och ting som är oklart. Men bara för att personen i fråga sägs ha en muslimsk bakgrund så är det mycket press på muslimerna de här dagarna. Självklart är det de som själva drog skada utav handlingen som lider mest utav det här. Deras anhöriga, de som var där på plats och skadades såväl fysiskt som psykiskt. Men de som kommer skadas antagligen mest, så som det ser ut nu, i det långa loppet, det kommer vara muslimerna. Eftersom allt mer personer börjar peka på att det är muslimer som ligger bakom det här och försöker koppla det till andra attentat som har skett i andra delar av världen. Därför är det väldigt viktigt att vi som muslimer försöker ha koll på hur vi ska agera och vad vi ska göra när sådana här situationer uppstår. Och därför tänkte jag tala om det under den här föreläsningen som jag kommer ha nu idag. Jag tänkte nämna 10 stycken råd som vi muslimer bör tänka på när ett sådant här attentat sker. Generellt om det sker ett attentat någonstans eller nu mer specifikt när det här attentatet skedde i Stockholm. Det första rådet som jag vill ge till mina bröder och systrar borta i Sverige är att man ska vara helt övertygad i sitt hjärta att de här handlingarna som sker inte har någonting med islam att göra. Det har ingen grund och det är inte på något sätt tillåtet på det minsta att göra någon sån här handling i islam. Och att en person gör den här handlingen och tillskriver sig islam ska inte koppla handlingen i sig till religionen islam. Det är en person som tillskriver sig den här religionen som har gjort en felaktig handling. Även om han försöker hitta något bevis eller liknande i islam, så islam som religion tillåter inte det. En av de absolut största synderna som finns i islam är att man mördar oskyldiga människor. Det är en av de största synderna. Profeten sallallahu alaihi wa sallam nämnde de 7 synderna som får en människa att gå under. Och han nämnde en av dessa, att man dödar en människa som man inte har rätt att döda. Alltså det vill säga genom dödsstraff eller liknande. På det här sättet som de här människorna gör. Det finns många verser i Koranen som handlar om förbudet att döda oskyldiga människor. Och det finns många hadither från profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sunna som handlar om det här ämnet. Och de lärda är överens om, de har konsensus, de muslimska lärda har konsensus i frågan om att det absolut är förbjudet att göra såna här handlingar. Och det har ingen som helst grund i islam som religion. Även fast det finns vissa enstaka marginaliserade extrema grupper som ta till terror och liknande som en sorts metodik, så har det inte en grund i islam som sig. Så det är väldigt viktigt att man är övertygad om det i sitt hjärta. Så när sådana handlingar händer så ska man inte tänka att min religion ligger bakom det här eller liknande. Utan det här är en enstaka individs handling som har gjort det här som inte har en grund i vår religion. Den andra saken som jag vill ge råd till mina bröder och systrar har är att man på inget sätt, när man är övertygad om att det här inte har en grund i islam och att det på alla sätt och vis är felaktigt att göra det här, att man inte på något sätt ska försöka försvara de här handlingarna. Eller att man ska ta upp motargument. Så att när en sån här handling händer så börjar man prata om det förtryck som muslimer går igenom i andra länder. Utan tvekan så går muslimer igenom
väldigt hemskt förtryck i många länder idag. I Syrien, i Palestina, i Irak och Afghanistan och många andra länder. Men det som händer där kan på inget sätt rättfärdiga att man ska skada eller döda oskyldiga människor som går ute på gatan eller handlar i sina affärer borta i Sverige. Vissa personer som tillskriver sig de här extrema grupperna försöker använda som argument att de här länderna som de gör attacker i ingår i olika koalitioner där de har skickat soldater till muslimska länder och där oskyldiga muslimer har dödats. Men att några människor gör orätt mot muslimer leder inte till att muslimer får göra orätt mot dem. Om någon dödar oskyldiga muslimer så får man inte döda oskyldiga icke-muslimer som en sorts hämnd. Det här är inte tillåtet. Och det är inte någonting som profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde. Profeten sallallahu alaihi wasallam var med om flera krig mot hans fiender. Men det var krig som skedde på slagfältet. Soldater mot soldater. Och man krigade mot dem som krigade mot muslimerna. Och striderna skedde dem sinsemellan. Man får inte som muslim attackera en oskyldig människa. Profeten sallallahu alaihi wasallam hade fiendeskap mot folket i Quraysh, de som bodde i Mekka under 13 års tid när han bodde där själv. Under ingen tid, det hände aldrig någonsin under den här tiden att profeten sallallahu alaihi wasallam attackerade de personer som var där, civila oskyldiga människor som var där, eller ens de personer som var ledande för ledande fiender mot profeten sallallahu alaihi wasallam. Och även när han bodde i Medina, de första 8 åren när det skedde stridigheter mellan dem, mellan Quraysh och profeten sallallahu alaihi wasallam, eller innan profeten sallallahu alaihi wasallam tog över Mekka, så skedde det alla att profeten sallallahu alaihi wasallam uppmanade de muslimer som befann sig i Mekka att de ska attackera personer som bor in i Mekka. Attackera oskyldiga människor där, eller ens attackera de personer som var ledande. Utan när profeten sallallahu alaihi wasallam stred mot dem så var det någonting som skedde på slagfältet. Och profeten sallallahu alaihi wasallam skickade aldrig in personer i Mekka, soldater som skulle göra lönnmord eller göra terroristattentat eller liknande. Det här har ingenting med profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallams vägledning att göra. Så de här argumenten som folk försöker komma med har ingen grund i islam. Så bara för att någon gör orätt mot muslimer leder inte till människor att man får göra orätt mot dem tillbaka. Det betyder inte att bara när jag snackar man får inte göra mot oskyldiga människor ute på gatan. Det betyder inte att man får göra någon sorts attentat eller attack mot vem det än kan vara i Sverige. Det är inte tillåtet. Överhuvudtaget. Så de argumenten som de här människorna kommer med ska man inte lyssna på. Och man ska inte upprepa dem. Och man ska inte argumentera på det här sättet överhuvudtaget. Ett tredje råd som jag vill ge till mina bröder och systrar där borta är att du som muslim som är där borta i Sverige är på inget sätt skyldig till den här handlingen som har hänt. Det är inte ditt fel och du har inte gjort någonting överhuvudtaget. Det är den personen som har gjort ett attentat som är ansvarig för sina egna handlingar. Vare sig det är en muslim som gör det, en icke-muslim som gör det, en svensk som gör det, en invandrare som gör det. Och man kan aldrig skylla på en person som inte har någonting med saken att göra. Gör en sorts generalisering eller någon sorts kollektiv bestraffning. Det här är inte tillåtet som muslim. Allah azza wa jalla säger wa la taziru waziratun wizra ukhra, att ingen person ska bära synden utav vad någon annan person har gjort. Och det är inte tillåtet heller enligt svensk lag. Om ett brott sker så är det den kriminella personen som har utfört det här brottet som grips och hålls till ansvar. Och man får inte ge en kollektiv bestraffning till alla personer som tillskriver sig samma religion eller bara för att de är invandrare eller liknande. Så bara för att vissa islamofober och rasister och liknande försöker generalisera de här dagarna och tillskriva sådana här handlingar till islam som religion eller muslimer rent generellt, så ska man inte ta åt sig. För du som individ, du som muslim har ingenting med den här handlingen överhuvudtaget att göra, utan det här är ett vansinnesdåd från en enstaka individ. Ett fjärde råd som jag vill ge till mina bröder och systrar är att man är väldigt försiktig de här dagarna med att sprida information. Att man sprider rykten.
För som vi märkte under de här dagarna, eller igår när attentatet skedde, så var det egentligen attentatet var att en person hade tagit en lastbil, kapat en lastbil och åkte, körde med ner människor som var på gatan. Men det började komma rykten om att det var skottlossningar på Fridhemsplan, i Mall of Scandinavia, borta på Globen, i pendeltåg, på Hötorget skottlossning och överallt så kom det fullt med olika rykten om att det egentligen såg ut som om hela Stockholm befann sig under attack från massa olika terrorister på olika platser. Men egentligen så var det en limiterad enskild händelse som en person stod för. Och här ser vi hur farligt det är med att sprida rykten. Och i synnerhet med de här situationerna. Och det är extra farligt nu när sociala medier finns. Folk skickar runt på WhatsApp, folk lägger upp på olika forum, folk lägger upp på Facebook och så vidare. Så sprids det och sprids och sprids och sprids. Så någonting som egentligen är någonting mindre blir någonting väldigt, väldigt stort. Så var försiktiga med att sprida rykten. Och även till exempel idag i morse så spreds det en bild på en person och hans namn. Han hängdes ut på en av de här hatsidorna som finns ute på internet. Där de sa att det är han som ligger bakom det. Så visade sig att han inte hade någonting med saken att göra överhuvudtaget. Utan det var egentligen en annan person som var gripen. Och det kommer antagligen komma fullt med andra rykten de här dagarna. Så var försiktiga. Och om det kommer någon information så är den, så kan man ta den till exempel från polisen. Att de har kommit med en bekräftad information innan de sprider det. Till och med tidningar, de här igår när det skedde det här attentatet. Så var det till och med vissa av de stora tidningarna i Sverige som började sprida information om att det skedde skottlossningar på olika delar utav stan. Så även de här tidningarna, och många känner till att media, de är inte pålitliga många gånger. Utan de sprider många av de här ryktena. Och de vill oftast sälja eller sprida nyheter så snabbt som möjligt så att de är de första som kommer med nyheten. Och de kollar inte alltid upp det så mycket. Så var väldigt försiktiga med det här. Och ha is i magen. Och sprid inte vidare information förrän ni verkligen är säkra på vad det är som har hänt. Ett femte råd som jag ger till mina bröder och systrar är att när de här sakerna händer så måste man förstå att folk finner sig i ett chocktillstånd och många är rädda. Och eftersom media många gånger ger en bild av att det här problemet är större bland muslimer än vad det egentligen är. Och i synnerhet vissa hatsidor försöker få det att se ut som det är alla muslimer som ligger bakom det. Så det är många personer som är okunniga, som inte vet så mycket, som blir rädda för alla muslimer. Och vad alla muslimer gör eller hur de ser ut eller liknande. Så när de ser en muslim så blir de chockerade och rädda och kan göra handlingar i enlighet med det. Det här är självklart helt fel och man ska inte bete sig på det här sättet. Man ska inte generalisera på det här sättet. Men samtidigt så måste man ha en viss förståelse att det är så situationen ser ut just nu. Och det är så folk beter sig. Så man ska inte göra saker och ting värre. Så att man skrämmer upp personer. Eller liknande. Utan man ska vara lugn och sansad. Och man ska ge ett intryck, ett tryggt intryck av sig. Till exempel om någon kommer förbi och man är ensam på en plats och man har ett muslimskt utseende. Man kanske ler mot personen. Eller visar att man kanske bara säger hej eller liknande. Så personen kan känna sig trygg. För många personer går runt och är nervösa nu på riktigt. Och när folk är nervösa och folk är rädda så kan de göra handlingar som de annars inte skulle göra. Så man inte ska hamna i onödiga bråk eller tjafs eller liknande med personer de här dagarna. Så var försiktig, var lugn, ha is i magen och ha en viss förståelse att det är så här situationen ser ut. Om det är en situation som kan bli het så är det bättre att bara gå bort därifrån och undviker problem så att inte hamnar själva i problem. Eller se till att det blir problem för muslimerna generellt eller liknande. Ett sjätte råd som jag vill ge till mina bröder och systrar är att när de här sakerna händer så finns det chans att hämndaktioner kommer ske. Och jag fick höra idag om att det var någon moské som blivit attackerad och det sker trakasserier. Vissa personer kommer hamna i börjar skrika glåpord mot muslimer eller liknande. När de här sakerna sker så ska inte en muslim vara rädd som person. Utan en muslim, en grund är att en muslim ska vara modig. Och ska inte vara rädd och gå runt och är rädd överallt för att saker och ting ska ske eller liknande. Allah subhanahu wa ta'ala säger Inna allaha yudafi'u anil ladina amanu. Sannoliken så försvarar Allah subhanahu wa ta'ala de troende.
De lärde förklarar att ju mer tro en person har, desto mer kommer Allah subhanahu wa ta'ala att beskydda en och försvara en från att hamna i faror. Så gå inte runt och var rädda och tänk jag kommer bli attackerad, jag kommer ha problem, det kommer vara si eller så, jag ska bara stanna hemma en hel vecka i sträck. Jag blir rädd när jag ska gå ut, jag kommer inte kunna gå till jobbet, jag kommer inte kunna ta mina barn till skolan eller till dagis eller liknande. Det är inte så en muslim ska vara. En muslim ska vara modig. Men samtidigt ska man inte vara dumdristig. Om det är någonting man behöver göra på sina vardagliga sysslor, att man ska gå till jobbet, man ska gå till skolan, man ska ta barnen till dagis eller skolan eller vad som helst, så gör man det. Men man ska inte utsätta sig själv för onödig fara. Det är två helt olika saker. Att man inte ska gå runt och vara nervös och rädd för att utföra sina vardagliga sysslor. Och man ska samtidigt inte sätta sig själv i problem. Så man vet att till exempel ett visst område, det brukar alltid vara alkoholpåverkade personer, knarkade personer eller liknande. Så det är helt onödigt att man går dit om man inte har ett behov av att befinna sig på den platsen. Gå ut sent på kvällen. Helt onödigt. Om man är i ett område där man vet att det kan leda till skador. Eller åka till platser där man vet att det generellt är problem och så vidare. Om man ser att det är kriminella gäng eller rasister eller någonting, att man går mot dem och försöker provocera eller liknande. Det här är helt onödigt och man ska undvika det. Så man ska vara på sin vakt, men man ska inte gå runt och vara rädd i sitt hjärta. Utan ha tillit till Allah subhanahu wa ta'ala och Allah azza wa jalla kommer underlätta det för en. Och alhamdulillah, rent generellt, även fast det har spridits mer och mer hat mot muslimer och invandrare och så vidare i Sverige på sista tiden. Så om man jämför med hur det är i vissa länder, så är det fortfarande väldigt milt i Sverige. I vissa länder kan det verkligen vara hårt. Muslimer kan verkligen ha det svårt. Det kan vara i princip så här progromer. Att man attackerar muslimer i stora antal. Eller man attackerar invandrare eller liknande. Och alhamdulillah, det är inte på det sättet i Sverige. Rent generellt, det kan ske enstaka händelser här och var. Men att det ska vara ett stort problem och att det är stora mängder av muslimer som dödas. Eller stora mängder av moskéer som bränns ner dagen efter eller liknande. Alhamdulillah, det är inte det som sker. Så man behöver inte vara så orolig som vissa personer blir. Ett sjunde råd som jag vill ge till mina bröder och systrar är att just nu så får islam en väldigt negativ bild, eller ges en väldigt negativ bild av islam och muslimer på sociala medier, bland folk, rent det vanliga folket, ute på gatorna eller på jobben eller liknande. Så det är viktigt att man försöker verkligen ge den motsatsen utav islam. Att man gör det baserat på vad man säger och baserat på vad man gör. Att man visar islams vackra och fina sidor. Den här religionen är underbar. Den är jättevacker och jättefin. Och det finns en liten grupp utav extrema människor som gör väldigt hemska saker i islams namn. Som inte har en grund i islam. Men som muslim så ska man stå upp för verkligen vad islam är. Och när man gör det och visar upp islams fina sidor så kommer folk se skillnaden. Och det är jätteviktigt att man inte ryggar tillbaka, att man är rädd, att man inte vågar stå upp för sin religion. Utan tvärtom, man ska stå upp för sin religion de här dagarna. Man ska säga ja, det här är det vad islam står för. 1, 2, 3. Men man ska göra det baserat på kunskap. Man kan inte bara prata hur som helst om islam. Och det här är också ett problem. Att när de här händelserna sker, så börjar muslimer prata hejvilt och säga att islam säger egentligen så, islam säger egentligen så. Studera, lär dig och säg saker och ting baserat på vad islam verkligen säger. Och det här är ett lysande tillfälle för att man börjar verkligen studera och lära sig om sin religion. För nu mer än någonsin så pratas det om islam. Hejvilt så börjar folk skicka ut verser som har från Koranen och säga att islam egentligen säger så, islam säger egentligen så eller liknande. Nu ska man ta sig chans att lära sig om sin troslära. Lära sig om den islamiska metodiken. Lära sig om hur man tolkar Koranen. Om profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam sunna. Om hans sira. Och praktisera det i ens liv. Och vara ett levande exempel för hur islam egentligen ska praktiseras. För i Sverige är generellt ett ganska litet land. Och nu när det finns mer och mer muslimer i Sverige. Och i synnerhet i städer, de lite större städerna. Så många personer har någon granne som är muslim, kanske en släkting som är muslim, någon på jobbet som är muslim, någon i skolan som är muslim. Och om de här personerna, om vi majoriteten av muslimerna som absolut inte håller med om de här grejerna, beter sig som en muslim verkligen ska göra, så när de här ryktena sprids som muslimer,
så kommer folk inte ta emot dem på samma sätt. De säger, jo visst, den här händelsen hände där. Men jag känner flera muslimer i min skola. Jag känner flera muslimer på mitt jobb. Jag har muslimer i min omgivning. Och jag vet att de inte beter sig på det här sättet. Utan det här går emot egentligen vad islam står för. Så det är väldigt viktigt att man skaffar sig kunskap. Och att man praktiserar den här kunskapen. Ett annat råd som är kopplat till det. Det är att vi som muslimer idag är mer i behov än någonsin utav muslimska förebilder. Att muslimer verkligen är en förebild, att man som muslim är en förebild för sin omgivning. Och det blir man genom att man praktiserar islam. Så det är kopplat till det jag nämnde tidigare. För nu idag, när man hör om muslimer, så är det antingen, många gånger i media, så handlar det om de här extremisterna. Eller att de hänger ut muslimer med felaktig fakta ibland, som det skedde under den senaste tiden. Att de sprider felaktig fakta om muslimer. Som muslimska organisationer eller moskéer eller skolor eller liknande. Eller de vänder och vrider på fakta. Eller de överdriver eller liknande. Så många har fått en dålig bild av muslimer. Och många invandrartäta områden så sker det mycket kriminella handlingar och liknande. Så folk kopplar de här sakerna till muslimer. Så vi är i större behov än någonsin utav muslimska förebilder. Jag menar inte med det här att muslimer ska dyka upp i media och försöka vara någon sorts medieprofil eller liknande. Det är inte det jag menar. Man kan vara en förebild i sitt lokala samhälle. Man kan vara en förebild i sin familj. Om man är en praktiserande muslim som är en förebild i sin familj. Man är en förebild i sin skola. Man är en förebild på sitt jobb. Man är den där perfekta arbetaren som finns på jobbet, som alltid kommer i tid, som alltid gör bra ifrån sig, som är trevlig, som visar upp en bra bild, som personer vill vara som. Muslimer ska egentligen vara förebilder för andra. Just nu har det blivit istället att många personer ser ner på muslimer baserat på saker och ting som går helt emot vad islam säger. Och det här är väldigt problematiskt, och det är absolut inte så här det ska vara. Så nu mer än någonsin har var och en som muslim, som ansvar, att man ska visa en annan bild utav islam. Nionde punkten, och det nionde rådet som jag vill ge, är att man ska tänka positivt i de här svåra tiderna. Utan tvekan så är det svåra tider som har drabbat muslimer den senaste tiden. Och det här kommer inte göra saker och ting enklare. Men man ska samtidigt försöka se saker och ting från den ljusa sidan. Efter varje natt så kommer en dag. Och många gånger när de här dåden, attentaten sker, så blir det väldigt mycket medieuppbåd. Det snackas väldigt mycket om det. Första dagarna, första veckan, sen mindre och mindre och mindre och mindre. Och sen så går livet tillbaka till det normala. Muslimer har gått igenom svårare situationer än så här. Så man försöker tänka positivt. Man tänker gott om sin Herre. Man tänker gott om Allah subhanahu wa ta'ala, att han kommer underlätta den här situationen för oss. Och göra det bra. Profeten sallallahu alaihi wasallam brukade tycka om det som kallas för tafa'ul. Att man tänker positivt. Att man tolkar saker och ting positivt. Och han tyckte inte om tasha'um. Att man tolkar saker och ting negativt. När man tolkar omen eller liknande. Det tyckte inte profeten sallallahu alaihi wasallam om. Utan en muslim ska tänka positivt. Tro gott om Allah subhanahu wa ta'ala. Vi kommer ta oss ut från den här situationen. Allting ligger i Allah azza wa jalla händer. Han kan underlätta den här situationen för oss. Och bi'idhnillahi ta'ala så kommer saker och ting bli bra. Och ibland kan de här hemska sakerna, det kan komma bra saker utifrån det. Det kan leda till bra saker. Det kan leda till att många personer nu börjar läsa om islam. Vad islam egentligen säger. Många muslimer som inte tidigare visste så mycket om sin religion börjar läsa om det. Och börjar praktisera sin religion på grund av det. Så man får se saker och ting från den ljusa sidan. Man får inte snöa in sig på att saker och ting bara är negativt och dåligt. Tionde sista rådet som jag vill ge till mina bröder och systrar där borta i Sverige är att man ska sätta sin tillit till Allah subhanahu wa ta'ala och söka hjälp från Allah subhanahu wa ta'ala och göra mycket dua. Man får inte glömma det. Utan såna här händelser, svåra händelser som sker, så ska man verkligen fästa sitt hjärta till Allah subhanahu wa ta'ala och vända sig till honom. Gör mycket dua. Att Allah azzur ska underlätta det för dig som person, för din familj, för ditt samhälle, för muslimerna rent generellt. Ta oss ut från den här jobbiga situationen. Att man ber Allah subhanahu wa ta'ala om det.
Det här är jätteviktigt. Så det inte ska leda till att man blir svag i sin religion eller kommer bort från religionen stegvis, utan tvärtom. Man ska bara bli mer, man ska bara fästa sitt hjärta mer vid Allah subhanahu wa ta'ala. Söka hjälp från honom och be honom på natten, på dagen, i sin bön. Sitta och göra dua för sig själv. Att Allah subhanahu wa ta'ala ska underlätta den här situationen för oss. Det här var några korta råd som jag vill ge till mina bröder och systrar borta i Sverige. Och rent sammanfattat, det jag nämnde var att först och främst att man ska vara övertygad med sitt hjärta att de här handlingarna är helt förbjudna och har ingenting med islam att göra. Andra är att man inte på något sätt ska argumentera för att andra gör förtryck mot muslimer så att muslimer ska få rätt då att förtrycka andra. Tredje är att man som vanlig muslim är inte skyldig till det här och man ska inte känna sig skyldig. Man ska inte heller behöva be om ursäkt för någonting som man själv inte har gjort. Fjärde är att man ska vara försiktig med att sprida rykten. Man ska vara lugn och sansad då många personer är nervösa för praktiserande muslimer de här dagarna. Man ska inte heller vara rädd, men samtidigt ska man inte vara dumdristig och sätta sig i knipa och problem då hämndaktioner kan ske de här dagarna. Man ska också visa folk att islam är motsatsen till de här hemska handlingarna. Man ska vara en god förebild för andra. Man ska tänka positivt i de här svåra tiderna. Man ska ha tillit till Allah subhanahu wa ta'ala och göra mycket dua till honom. Slutligen så ber jag Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för oss alla att komma ut från den här svåra situationen och göra det bättre för oss. Må Allah subhanahu wa ta'ala underlätta för oss alla. Allahumma amin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah.